Tack så mycket. Roligt att få vara här och få ta upp till diskussion ett sånt här ämne. Jag vill verkligen understryka det som Marcus sa, att det blir tid för frågor och diskussion, kommentarer till det som jag har sagt. Så kom ihåg era invändningar och reaktioner medan jag talar, så att ni inte tappar bort dem längs vägen. Så kommer det finnas möjlighet att komma igen i samtal sen. Om bara någon vecka så är det föreläsningsfritt på såna här institutioner. En massa svenskar åker upp till fjällen för att åka skidor, och andra äter ägg och sill, sånt som svenskar gör vid alla högtider i stort sett. Vi kommer helt enkelt att fira påsk. Anledningen till att vår kultur i 2000 år har gjort det av att det här avbräcket på våren, det har ju med att göra frågan om Jesu uppståndelsen, påståendena om att en man var död men blev levande igen. Och det är vad vi ska tala om den kommande halvtimmen. Vad handlar det om? På ytan så är det ju en fråga om en händelse. Är det så att ett lik som lades i en grav en tid senare blev levande? Och det är ju själva händelsen. Men det är någonting väldigt mycket mer involverat än själva det, den händelsen. Det handlar om, ifall det har hänt, så handlar det om mycket, mycket större frågor än själva händelsen, om den har ägt rum. Ytterst sett handlar den här frågan om hopp eller hopplöshet för oss människor. Alltså, finns det något hopp för oss som mänsklighet? Om man räknar bort Gud och räknar bort tanken på en uppståndelse, då hamnar man ju i den sortens tankegångar som Bertrand Russell formulerade, den ateistiske filosofen. Han kunde säga så här: kort och maktlöst är människans liv. På henne och hela hennes släkte faller den långsamma, säkra domen, skoningslös och mörk. Blind för gott och ont, okänslig för förstörelse, rullar den allsmäktiga materien vidare på sin ohejdliga bana. För människan dömd att idag förlora det hon har kärast och imorgon själv gå igenom mörkrets port, återstår endast innan slaget faller att odla de höga tankar som adlar hennes korta dag. Ja, det är lite gammaldags svenska. Men det han säger är ju, om vi tänker på universums historia, så rullar det obönhörligt fram och vi kommer dö längs vägen. Och det finns inget hopp. Det är mörkret som faller över varje enskild människa och över mänskligheten. Vi kommer ju alla att gå under förr eller senare. Eller som Camus inleder sin bok Myten om Sisyfos: det finns endast ett verkligt allvarligt filosofiskt problem, och det är självmordet. Då man avgör om livet är värt att leva eller inte, besvarar man filosofins grundläggande fråga. Om det skulle vara riktigt att Jesus har uppstått, så ger det ju ett helt annat scenario än det som Bertrand Russell och Albert Camus diskuterar. I så fall har mänskligt liv en djup mening. Och det slutar inte i mörker, utan det finns ett verkligt hopp. Döden har inte sista ordet. Det är ju innebörden av att det skulle vara sant att Jesus har uppstått ifrån det döda. Men då ska vi titta på själva händelsen. Finns det någon som helst anledning som en modern, relativt välutbildad, tankemässigt välfungerande person att hålla det för sant att den här händelsen faktiskt har ägt rum? När vi ska diskutera det här så finns det två bakomliggande stora frågor som jag inte kommer att ha tid att beröra, men som jag vill bara understryka att jag är väl medveten om att de verkligen finns här i bakgrunden hela vår diskussion, och jag tar gärna upp dem sen i samtalet. Den första frågan är ju frågan om Gud finns. Det är ju väldigt nära kopplat till hur du tar ställning till frågan om Jesu uppståndelse. Om Gud inte finns, så kan vi ju gå hem direkt. Då är ju frågan avgjord på förhand, förstås. Om det inte existerar en Gud,
så har ju Jesus inte blivit uppväckt från det döda. Det kan vi vara 100% överens om. Men om det finns en möjlighet att Gud finns, då finns det en möjlighet att Gud har agerat in i universum och uppväckt Jesus från det döda. Och jag kommer i diskussionen här utgå från att det finns en möjlighet att Gud finns. Är ni intresserade av varför jag tror det, så går jag gärna igenom det som har övertygat mig om att Gud finns. Den andra bakomliggande frågan, det är på vilket sätt kan vi komma åt händelseförloppet? Ja, ska man undersöka det här historiskt, då måste man läsa det historiska källmaterialet, det som idag är samlat i Nya Testamentet. Och här finns då stora frågor, vilket källvärde har Nya Testamentet ur historisk synvinkel? Jag kommer att behandla de här texterna så som man behandlar andra historiska källor från antiken. Och finns det ytterligare frågor kring evangelierna, så Paulus texter, vilket källvärde de har ur historisk synvinkel, så kan vi väldigt gärna samtala om det sen. Men låt oss gå direkt på själva frågan, Jesu uppståndelse. Om man ska undersöka det historiskt, så finns det en text från antiken som man måste förhålla sig till. Det är Paulus text i första Korintherbrevet 15, text som är skriven ungefär år 55, alltså ungefär 20 år efter Jesu offentliga verksamhet och hans avrättning. Och då skriver Paulus så här, han skriver till en församling, en kristen gemenskap i Korint som han själv har varit med och grundat. Och han säger följande: bland det första jag förde vidare till er var detta som jag själv hade tagit emot. Att Kristus dog för våra synder i enlighet med skrifterna. Att han blev begravd. Att han uppstod på tredje dagen i enlighet med skrifterna. Och att han visade sig för Kefas. Och det är ett smeknamn för Petrus. Och sedan för de 12. Därefter visade han sig för mer än 500 bröder vid ett och samma tillfälle. De flesta är ännu i livet, men några har avlidit. Därefter visade han sig för Jakob och sedan för alla apostlarna. Allra sist visade han sig också för mig, skriver Paulus. Den här texten är intressant ur flera aspekter. För det första får vi här en formulering, en mycket gammal formulering av urkristen tro. Alltså vad har varit i centrum av kristen tro från dess begynnelse? Och Paulus säger att det handlar om fyra påståenden. Att kristen tro bygger på att Jesus dog och att hans död hade signifikans. Att han dog för våra synder. Men Jesus är död. För det andra, att Jesus blev begravd. Att hans lik fördes från avrättningsplatsen till en grav. För det tredje, att han uppstod på tredje dagen. Och det är det vi ska försöka undersöka. Finns det någon anledning att hålla det för sant? Och för det fjärde, att han visade sig. Och så kommer en lång lista av vittnen, individer och grupper och folkmassor som Jesus visade sig för. Vilka de flesta lever kvar när Paulus skriver det här 20 år efter händelsen? Så det här är intressant, att vi får en mycket tidig sammanfattning av kristen tro. Den kommer inte från Paulus. Han börjar med att säga att han tog emot detta från andra och förde det vidare till dem i Korint. Så det är inte Paulus formulering. Jag förde vidare till er det som jag själv hade tagit emot. Så började texten. Paulus, hans historia känner vi ganska väl. Han är en av de gestalter från antiken vars biografi vi kan teckna ganska väl historiskt. Han tillhörde kristendomens motståndare under en kort tid. Men ett år efter Jesu avrättning, ungefär, så blev Paulus själv en kristen. 20 år senare skriver han det här brevet, första Korintherbrevet. Han skriver det år 55. Och då kan han säga att jag förde vidare till er det som jag själv hade tagit emot. Kan vi veta var han tog emot det? Kan vi veta vem han fick det ifrån? Var kommer de här fyra punkterna ifrån som sammanfattar kristen tro? Ja, historiker är ganska överens om att vi kan fastställa händelseförloppet här.
Därför att Paulus berättar att han besökte Jerusalem 3 år efter att han blev en kristen. Och att han träffade Petrus och Jakob, som var Jesu halvbror. De två som var pelarna i församlingen, de tyngsta ledarna i den kristna församlingen. Och han träffade, 14 år senare träffade han också Johannes. Men 3 år efter att han blev en kristen träffar han Petrus och Jakob i Jerusalem. Och med all sannolikhet har Paulus tagit emot det här budskapet från de första kristna ledarna. Och då befinner vi oss alltså i mitten av 30-talet. Bara ett par få år efter Jesu avrättning. Det är detta som gör texten så intressant. Vi är i verklig närkontakt med det historiska skeendet. Det är mycket få händelser från antiken som vi kommer så nära tidsmässigt. Alltså att informationen ligger 3, 4, 5 år efter själva händelsen. Om vi då tar och tittar på de här 4 punkterna och försöker säga vad kan man säga historiskt? Den första punkten är ju ganska okontroversiell. Nästan alla håller ju med om att Jesus dog, så det är inte så mycket att diskutera. Alla människor dör förr eller senare, eller hur? Och det är klart att Jesus dog. Men vi har ändå en del intressant information, därför att Jesu död var på ett antal punkter annorlunda än de flesta människors död. De vittnesuppgifter som vi har i det historiska materialet, det är att Jesus har varit en publik person, fått många efterföljare men också många fiender, har blivit fängslad, anklagad och blir dömd till avrättning. Och enligt vittnesuppgifterna så korsfästs Jesus en fredag före den stora påskhögtiden, någon gång mellan den 3:e och den 6:e timmen. Det betyder någon gång mellan klockan 9 och klockan 12. Alltså någon gång förmiddagstid korsfästs Jesus. Han ger upp andan vid 9:e timmen, det är alltså klockan 15. Någon gång under eftermiddagen så dör Jesus. Och man konstaterar på avrättningsplatsen att han är död. För att verkligen säkerställa att han är fysiskt död så sticker man ett spjut. De ansvariga soldaterna sticker ett spjut i Jesus sida, med all sannolikhet från höger sida upp genom bröstkorgen och in i hjärtat. Det här handlar ju om yrkesbödlar som jobbar med avrättning. De vet hur man säkerställer att någon är död. Så man punkterar Jesu hjärta. Så han är verkligen död. Det råder ingen tvekan om det. Det sker dessutom en extra kontroll att Jesus är död. Några av Jesu vänner vill få ta hand om liket och ge sin vän en värdig begravning. Men de måste då få tillstånd från den romerska myndigheten. Och de får gå till Pilatus, som är ståthållare i Jerusalem. Och Pilatus vill inte ge dem tillåtelse att ta kroppen av rädsla för att avrättningen inte ska vara genomförd. Så han skickar därför ett extra bud till avrättningsplatsen för att få kontrollerat, är den här mannen död? Och få svar tillbaka. Ja, Jesus är död. Okej, kan vi ta lik? Så, det råder ingen tvekan om att Jesus var död. Fredag kväll, någon gång före klockan 6, så tar man ner en död kropp från korset. Den andra punkten är att Jesus blev begravd. Det är ju heller inget anmärkningsvärt. De flesta människor som dör får också begravd. Det sticker ut lite grann genom att Jesus var korsfäst. Och många korsfästa fick ingen begravning. Romarna gjorde ofta så att man lät den döde hänga kvar på korset. För att ytterligare förnedras av att asätare, gamar och andra djur förnedrade den döde. Alternativt så plockade man ner kropparna och grävde en grop i marken och gjorde en massgrav. Nu var Jesus inte en vanlig kriminell, och han var ju anklagad för ett religiöst brott, och han hade ju väldigt många sympatisörer och vänner, och de ville förstås, som man vill med människor som står en nära, hedra sin vän. Så de ber att få ta hand om kroppen och få ge honom en begravning. Och det finns en ganska utförlig vittnesuppgifter om hans begravning. Det är enhetligt i alla källorna. Det finns alltså i ett flertal källor, i evangelierna, i apostlagärningarna. Paulus nämner det här, att Jesus blev begravd. Det som övertygar historiker om att detta är en riktig uppgift, det är att det sägs att graven tillhörde Josef av Arimataja, som satt i Sanhedrin
vilket var det styrande rådet i Israel. Det här kan man inte komma undan med om det inte är sant. Om du varit inne på lögnens väg någon gång, så vet du, om du har analyserat lögnens psykologi, om du ska ljuga så ska du vara vag. Lögner som är specifika och kontrollerbara är ju livsfarliga, de avslöjas ju. Om man ska hitta på att Jesus blev begravd, då ska man inte koppla samman det med en mycket enkelt verifierbar uppgift, som att det var den här kända personen Josef av Arimataja, en av de 70 ledande i Israel. Det var ju hans grav mitt i Jerusalem som man la Jesu döda kropp. Därför det kan ju vem som helst avslöja om det inte är sant. Så det tyder på att det är en riktig historisk uppgift. Det är fullt naturligt att Jesu vänner ville ge Jesus en begravning. Vi kan tänka på stora katastrofer som har skett. Tänk på Estonia. Vilket trauma det har varit för människor som inte har kunnat ta hand om sina döda. Att man inte får lov att begrava dem man har haft en relation till. Det ligger mycket djupt hos oss människor. Så det är en ganska naturlig följd att det fanns människor som ville begrava Jesus. Det finns ingen konkurrerande berättelse. Inga texter påstår någonting annat. Historiker är ganska överens om att fredag kväll innan den judiska sabbaten inträder, så har man lagt Jesu döda kropp i en grav som tillhörde Josef av Arimataja. Nästa punkt som Paulus påstår, det är ju att Jesus uppstod, att Gud uppväckte Jesus. Men det är det vi ska försöka ta ställning till. Finns det några som helst skäl att hålla det för sant? Så låt oss vänta lite med den punkten. Och istället kommentera det som är en förutsättning för att det ska vara sant, nämligen att någonting har hänt med liket. Nämligen att graven då är tom. Det är vad som sker sen. Efter sabbaten så vill Jesu vänner fullborda begravningen. De har haft ganska ont om tid på sig. Jesus dog fredag eftermiddag, de ska få tillåtelse att ta ner kroppen, de ska verkligen ta ner den sargade kroppen, den ska forslas till graven. Och efter klockan 6 får de inte lov att syssla med det här begravningsarbetet. Så de har inte kunnat fullfölja begravningen. Tidigt söndag morgon så tar sig några av Jesu vänner. Det är en grupp kvinnor som är mest måna om att ge Jesus en hedervärd begravning. De tar sig till graven. De har med sig ytterligare av kryddor och tyger och sånt där. Och då hittar de graven tom. De har inga som helst förväntningar på att Jesus skulle uppstå. De kommer dit för att begrava honom. Men de finner graven tom. Och vi har ett omfattande material om den tomma graven. Det är enhetligt i alla källor vi har om händelserna. Graven var en offentligt känd plats. Så folk vet var den är. Den har dessutom varit bevakad under lördagen av de judiska ledarna som har drivit rättegången mot Jesus har också sett till att graven har varit bevakad. Så både Jesu vänner som har begravt honom och Jesu motståndare vet var graven är någonstans. Så det råder ingen tvekan om vilken grav det handlar om. Det är kvinnorna som hittar graven tom. Och det är en mycket viktig punkt för frågan om trovärdighet i den här uppgiften. I både judisk och romersk rätt vid denna tid så var kvinnor inte vittnesgilla. Alltså deras vittnesbörd gällde inte. Det hade mycket lägre juridisk status än om en man vittnade. Om man skulle hitta på uppgiften att söndag morgon är graven tom. Om man ska fabricera det. Då ska man ju självklart säga att söndag morgon gick Petrus dit och hittade graven tom. Man fabricerar inte att det är en grupp kvinnor som hittar graven tom därför att det är har sämre vittnesgillighet. Ändå så är det entydigt. Det var kvinnorna som hittade graven tom. Det tyder ju på att det faktiskt gick till på det sättet. För du hade inte fabricerat en lögn och strukturerat den så. Den äldsta kritiken av uppståndelsetron förutsätter att graven är tom. Den äldsta kritiken vi har av uppståndelsetron möter vi i Matteus 27. Där de judiska ledarna säger ja, det är sant att graven är tom. Men det beror inte på att han är uppstånden. Det beror på att de kristna har stulit liket. Och nu ljuger och säger att han är uppstånden.
Så det verkar vara bejakat från olika håll att graven var tom. Det här är också en punkt som de flesta historiker är överens om, att Jesu grav var tom och att kroppen är borta. Det fjärde påståendet som Paulus har, det är att Jesus visade sig uppstånden. Att det från söndag morgon börjar hända helt oväntade och mycket dramatiska saker för en mycket stor grupp människor. Vittnesuppgifterna säger att det är många människor som mötte och såg Jesus uppstånden. Paulus talar om över 500 personer som år 55 fortfarande lever, de allra flesta. Ja, några har avlidit, säger han. Det sker ju en grupp på 500, alltså under 20-årsperiod, så dör ju några. Men han kan skriva, han visade sig för mer än 500 på en och samma gång. De flesta är ännu i livet. Det är en öppen inbjudan år 55 att undersöka det här påståendet. Att Jesus visade sig för flera hundra personer. Han visade sig för individer, för mindre grupper och för en stor folkmassa på över 500 personer. Han visade sig på olika platser, i Jerusalem, på vägen till Emmaus, i norra Israel, i Galileen. Man ställer samman det sammanlagda antalet vittnesuppgifter vi har, så visar sig Jesus för en mycket stor grupp människor. Första som möter Jesus är Maria Magdalena. Sen visar sig Jesus för en grupp kvinnor. Han visar sig för Petrus. Visar sig för en person som heter Kleopas och en vän till honom. Visar sig för de 12 lärjungarna. Ja, Judas ut ur bilden så de är bara 11. Och där är andra personer med i rummet. Han visar sig för Jakob som är Jesu halvbror och som inte trodde på Jesu anspråk om att vara Messias. Han visar sig för 7 av apostlarna uppe vid Galileiska sjön. Han visar sig för över 500 personer. Det här är väldigt fascinerande. Han visar sig för män och för kvinnor. Han visar sig för enskilda och för grupper. Han visar sig morgon och kväll. Han visar sig i staden och på landsbygden och vid sjön och på berget. Han visar sig för små grupper, han visar sig för stora grupper. Han talar med människor, han äter med människor, de får röra vid honom. Det här liknar ingenting av det som vi förknippar med religiösa visioner. Eller berättelser om spöken. De har inte det här, de här karaktärsdragen. Det är många vittnen på olika platser. Och det som är för mig väldigt väsentligt, det är fysiska möten. De rör vid Jesus, de tar på Jesus. Det händer inte här inne. Som när du tycker dig se ett spöke. Eller när någon har en religiös upplevelse. Det är inte här inne, det är där ute. De möter Jesus och han har grillat fisk. Och bjuder lärjungarna på den fisken. Och de tar och äter. Vid ett annat tillfälle så säger Jesus, har ni någonting att äta? Och de ger honom en bit grillad fisk och han äter den i deras åsyn. Det står om att kvinnorna griper om hans fötter när de ser honom, de faller ner och så tar de på honom. Det är här ute, inte där inne. Det är vad vittnesbörden säger. Att de verkligen mötte en uppstånden, levande, fysisk, konkret, verklig person. Som alltid talade till. Så de kunde ställa frågor till och få svar ifrån. Kontexten till de här händelserna, det är ju att Jesus har framträtt med anspråk på att representera Gud, att vara Guds son. Men om någon skulle säga till mig att Mats Svensson i Arboga har uppstått från de döda, jag skulle undra, vem är Mats Svensson i Arboga? Och liksom, vad är poängen med att, om han har blivit levande igen? En död och plötsligt ploppar tillbaka in i livet. Men vad betyder det? Man kan inte... Det ger ingen mening, det är bara någon sorts freak-händelse. Alla andra dör och så en ploppar tillbaka i livet. Men om Jesus har blivit uppväckt ifrån de döda, då är det laddat med signifikans. Därför att han har påstått att han är kontaktpunkten mellan Gud och människor. Att han är Guds son, att han kan ge evigt liv. Att han är
har en unik position i mänskligheten. Helt i sig själv nästan vansinniga anspråk. Men om han uppstår från det döda, så innebär det ju en bekräftelse på de anspråken att vara Guds messias. Att vara kontaktpunkten mellan skaparen och skapelsen. Att vara den som kan mätta allas inre hunger och törst, som han själv talar om. Konsekvensen, det är att den här gruppen människor som har varit livrädda, som har flytt när Jesus tas till fånga, som har förnekat Jesus därför att de är rädda att de ska tas till fånga, som har låst in sig av rädsla för omgivningen, som inte tror ett ögonblick att Jesus ska uppstå, som går för att begrava honom. Och när de första kvinnorna som har mött Jesus kommer in till Petrus och de andra och säger: graven är tom, han har uppstått, så står det, de trodde inte på dem. De tyckte bara det var prat. Finns ingen som helst förväntan att detta ska ske. Och sen möter Petrus och de andra lärjungarna Jesus personligen. Och det som sen sker är en mycket djupgående förvandling av den här gruppen människor. Och den kristna kyrkan växer fram. Och nu är de totalt ostoppbara. Inte på ett fanatiskt sätt. De är fyllda av glädje, fyllda av kärlek, fyllda av hopp. Någonting har hänt med dem som har förändrat hur de agerar i den här världen. Historiker som inte är kristna och som inte tror på Jesu uppståndelse är ändå överens om att det fanns hundratals människor som hade genomgått något som för dem var en livsförvandlande erfarenhet. Så, det jag har försökt visa väldigt kortfattat, det är att historiskt så går det att belägga att Jesus blev avrättad, han dog och var död fredag eftermiddag, att Jesus begravdes fredag kväll, att Jesu grav var tom från och med söndag, och hans lik är borta, hans kropp är borta, ingen har kunnat visa fram hans döda kropp, och att något hände med lärjungarna som förvandlade dem och som de påstår var ett fysiskt möte med en uppstånden och förvandlad Jesus. Så här mycket kan man, är man på ganska tydlig historisk grund. Men sen blir det förstås en mer personlig fråga. Hur ska vi förklara det här skeendet? Vad är det som har hänt? Varför är graven tom? Vad är det de vittnar om? Varför blev de så förvandlade? Och här börjar ju se åsikterna gå isär förstås. Vad är det som har hänt? Genom historien har man provat ett antal alternativ till uppståndelsen. Alltså en del har sagt, ja men kanske Jesus inte dog, utan bara svimmade av och var medvetslös och skendöd, tog han ner från korset och så la man honom i graven. Och där i den svala sköna graven kvicknade han till och sen lyckades han övertyga människor att han hade uppstått från det döda. Fast den teorin har lagts åt sidan av de allra flesta. Därför att det går att konstatera att Jesus var verkligen död. Det finns ingen chans att han hade överlevt, att de punkterade hans hjärta. Det konstaterades av en mängd olika människor att han var död. Hur i all sin dag skulle han, om han hade överlevt hela den här misshandeln, hur skulle han kunna övertyga människor att han hade uppstått från det döda? Han hade ju varit i akut behov av sjukhusvård i månader efter den misshandeln och korsfästelsen. Det har ingen som helst trovärdighet, tycker jag, som scenario att förklara vad som har hänt. Gick kvinnorna till fel grav? Kan det inte ha varit så att det är tidig morgon, det är mörkt och de är fyllda av sorg och förtvivlan och i förvirringen så går de till fel grav, hittar en tom grav och så kommer fantasin igång och så börjar de tänka, tänk om man har uppstått. Ja, de flesta har lagt den teorin åt sidan. De visste ju var graven var. De hade själv varit där och begravt honom på fredag. Alla andra visste var graven var.
alla skeptiker. Petrus som sa, nej, det där är bara prat, jag tror inte på det. Men som ändå går ut för att kontrollera. Om det bara handlade om fel grav, då hade det avslöjats. Alla de som var fiender till Jesus och den kristna kyrkan. Om det handlade om att om grabben i graven bredvid, så att säga. Det hade ju enkelt avslöjats. Det här är inget hållbart scenario. Kan inte lärjungarna ha studit kroppen att det hela är ett religiös bluff? Alltså, de första kristna visste mycket väl att Jesus var död. Men de tog kroppen, grävde ner den och började förkunna att Jesus var uppstånd. Ja, det finns ju en hel del bluff i religionens värld, tror jag man kan vara överens om. Och bland oss människor. Men om vi tänker efter varför vi ljuger och bedrar som människor, så gör man ju det av en anledning. Man gör det för att man vill antingen undvika något obehagligt. Det är väl därför vi förnekar att vi har gjort någonting. Om vi har gjort någonting fel. Eller så vill man vinna något värdefullt. Så man skriver dit en doktorsgrad i sitt CV fast man inte har någon. För man vill få en tjänst. Okej, det är väl därför vi bedrar, ljuger. Vi vill undvika något obehagligt eller vinna något värdefullt. Men de första kristna har ju ingen av de här motiven. Att de börjar påstå att Jesus har uppstått leder ju till att de förföljs och fängslas och avrättas. De vinner ju ingenting på det. De undkommer inget obehagligt. Det är det sämsta de kan göra om de ska tänka på sin egen personliga välgång. Det utbryter svåra förföljelser. Och det kan de räkna ut från början att det kommer att göra. De har ju sett vad ledarskapet i Israel har gjort med Jesus. Det finns ingen trovärdig motivbild. Kan man tänka sig att det är ett psykologiskt fenomen. Stark förväntan skapade visioner. Fast de har ju ingen förväntan. De går ju för att begrava Jesus. Det är ju ingen som förväntar sig att han ska uppstå. Kan det vara hallucinationer? Ja, för ett psyke är ju så att vi kan hallucinera. Det är ju inte så vanligt. Jag vet inte om någon av er har hallucinerat. Nej, det brukar vara så när man frågar. Det är väldigt ovanligt. Alltså, du kan hallucinera med hjälp av droger. Eller om du försätter dig själv i extrema situationer av utmattning och psykologisk press och uttorkning och sådär. Så kan ditt psyke börja spela dig ett spratt. Men hallucinationer är individfenomen. Hallucinationernas innehåll kommer ju från ditt eget hjärnmaterial. Så att säga, ditt eget medvetande som skapar det du tror dig se. 500 personer har inte identisk hallucination samtidigt. Det här verkar inte heller ha någon högre grad av trovärdighet. I verkligheten har alla de här alternativen avvisats av människor som också avvisar uppståndelsen. Därför att de har en låg grad av trovärdighet. Och då är vi tillbaka till den här frågan. Vi har pusselbitarna, men hur ska vi lägga dem? Och det är ingen hemlighet att jag är kristen. Jag har blivit övertygad om och tror att Gud har gjort ett fantastiskt under med Jesus. Och uppväckt honom från de döda som ett tecken på att det finns hopp för mänskligheten. Att vi inte är i Bertrand Russells mörka universum som ska knäcka oss var och en. Utan att det finns ett verkligt hopp. Att man inte behöver fundera på Camus fråga om att begå självmord. Därför att livet är meningsfullt. Och Gud har visat det genom att uppväcka Jesus från de döda. Och som kristen tror jag då att det genom Jesus finns ett hopp, ett liv, en mening för varje människa. Och att det är det uppståndelsen handlar. Okej, 32 minuter. Jag höll nästan mitt löfte. Men jag sätter punkt här. Det finns förstås massor med mer frågor som man borde ta upp och kommentera och så. Men vi har en stund att samtala om det tillsammans. Så jag släpper bara ordet fritt för frågor, invändningar, kommentarer, reaktioner. Whatever. Yes. Jag läste i Matteus i morse om uppståndelsen bara för att förbereda det här. Och Matteus är då ett av evangelierna, en av de historiska källorna som vi har samlat i Nya Testamentet, ja. Och sen tog jag det och jämförde det med det som Markus, Lukas och Johannes skriver. Jag läste bara det som på rad. Okej. Okay. Jag märkte att det finns vissa saker som verkar skiljas mellan. Mm.
ibland kommer fram till dig från sten, ibland är det två änglar i graven, ibland kommer det inte tom bön och kommer tillbaka till Jesus. Så det verkar som om de har samma. Just det. Just det, vi har ju fyra huvudsakliga källor. Man ska följa Jesu offentliga verksamhet och vad som sker sen vid hans död och den påstådda uppståndelsen. De fyra evangelierna, Matteus, Markus, Lukas och Johannes. Och då kan man enkelt konstatera att de övergripande ger precis samma story. Och sen så finns det också individuella skillnader. Och på några punkter så ser de ut att texterna spänner mot varandra, eller det ser ut att, som om det är motsägelser. Och då ska man ju notera att det där är ju inte någonting som sänker det här materialets trovärdighet. Det bevisar ju att det är olika källor. De första kristna har inte satt sig ner som man gör om man ska försöka fejka en rättegång. Att vittnena säger, träffas och säger, nu måste vi berätta exakt likadant allihopa och så lär sig allihopa precis samma story. Och det där avslöjar ju en domstol direkt och ger ingen trovärdighet till sådana vittnen som har pratat sig samman. Om ni studerar rättsfall så ska ni se att om man kallar in ett antal vittnen så kommer de att ge lite olika infallsvinklar och versioner. Och det är helt naturligt. Sen uppstår då frågan, motsäger de varandra? Och då får man ju ofta kalla tillbaka vittnen och ställa specifika frågor. Nu har vi inte riktigt den möjligheten. Vi kan inte kalla in Matteus och de andra för att fråga exakt vad menar du med det jämfört med vad det här vittnet säger på den punkten. Emellanåt är det ju så att det som på ytan ser ut som en motsägelse och som visar att de här inte pratar sig samman i verkligheten faktiskt inte heller är en motsägelse. Till exempel, det talas om en ängel eller två änglar. Det behöver ju inte vara en motsägelse. Alltså ett vittne kan ju säga, jag mötte en person som rånade mig. Och ett annat vittne säger, jag mötte två personer och jag blev rånad. Okej, ser ut som på ytan en motsägelse, så kallar man tillbaka vittnena och frågar hur många personer var det? Mer exakt, var det en person som du mötte som rånade dig? Nej, de kom två stycken, men det var ju en som rånade mig. Och så frågar man den andra, ja, okej, så får man den fulla bilden. Jaha, okej. Så det var två personer, men det var en som var aktiv i själva rånhandlingen. Ja, nu kan jag inte svara för Matteus och de andra, men det är ju en möjlighet att det har varit två änglar. En har varit den aktiva i kommunikationen med kvinnorna. Och därför så får vi uppgifter om en ängel från ett vittne och om två änglar i ett annat vittne. När Kristus återuppstod så hade han en fysisk kropp enligt Bibeln. Och jag undrar om det är en vanlig fysisk kropp som hade vanliga begränsningar som vi har. Eller det var den här perfekta kroppen som vi hör från Paulus brev. Jesus uppstod, om vi följer vittnen här, så hävdar de ju att Jesus uppstod kroppsligen och att det var den kroppen som hängde på korset och som lades i graven som blev levande. För graven är tom och kroppen är inte kvar. Och kan identifiera sig själv genom att säga, se på mina händer, ni ser sårmärkena efter spikarna. Samtidigt har någonting hänt med kroppen, att det är en förvandlad och förhärligad kropp som inte har samma sorts begränsningar som vi har. Så han verkar ju dyka upp och försvinna på ett annat sätt. Och enligt kristen tro, utifrån att man blir övertygad om att Gud har uppväckt Jesus, så ser man ju det som förebilden, sinnebilden för vad Gud ska göra med alla som tillhör honom, nämligen förvandla och förhärliga våra kroppar. Så att de kroppar som nu är som är så bräckliga, som förr eller senare bryts sönder av döden och som ofta då bryts sönder av sjukdom, att de kropparna ska förvandlas och få en fullkomlighet som de inte har nu. Så vi också kommer få våra kroppar, eller de som tror på Jesus och han sa att vi kommer att få sin kropp förvandlad, eller de kommer att få en ny kropp som helt. Så är det ju enligt alltså det kristna erbjudandet. Det är ju att få tillbaka relationen till Gud. Genom Jesus få en hel relation till Gud. Och få en framtid som är utan slut. Och det innebär ju att Gud också då behöver förvandla våra kroppar.
så att vi får kroppar som inte längre lyder under, under sjukdom och dödlighet och så. Och Jesu uppståndelse från de döda är tecknet på det. Redan i vår historia har Gud visat det han kommer att göra vid tidens slut för alla som tillhör honom. Du gav bra insikter om eller saker som jag inte hade tänkt på, men jag tror att ändå liksom den största problematiken är att du hänvisar till uttalat kristna själv, och det finns liksom en per definition värdeladdad liksom innehåll åt ett håller det annat, men det finns. Och jag vill bara liksom nämna att det finns också icke-kristna källor som har dokumenterat de här händelserna. Kanske inte uppståndelsen, men att det fanns en person som kallades för Jesus ungefär 30 efter liksom vår tidigare. Och att han orsakade någon form av uppror i området där av romersk historieskrivning. Det är någonting som jag tycker man måste liksom hålla i bakhuvudet, att det inte är bara uttalat kristna källor som har dokumenterat de här händelserna. Nej, det är sant. När det gäller frågan om Jesu historicitet så behöver man inte vända sig till Nya Testamentet om man inte vill det. Utan man kan hänvisa till Josefus som nämner Jesus två gånger, som en judisk historieskrivare, eller Tacitus som nämner Jesus på ett ställe. Och det finns ett antal referenser och hänvisningar som i ytterligare källor. Suetonius och Plinius den yngre och flera andra. De talar ju däremot inte om uppståndelsen. Så vill man tala om uppståndelsen så måste man förhålla sig till det material som idag är samlat i Nya Testamentet. Men då ska man också komma ihåg, det är alldeles riktigt att det här är kristna källor och har en, alltså skrivet från kristet perspektiv. Det underkänner ju inte källmaterialet ett dugg. Alla historiska källor är skrivna från ett visst perspektiv. Om du vill lära dig någonting om romarriket, då får du läsa romerska källor i huvudsak, som har oftast en positiv inställning till romarriket. Och så här är det genom hela historien. Om de bästa källorna om Sokrates kommer från hans lärjunge Platon, som beundrade sin mästare Sokrates. Så det är absolut ingenting unikt. Tvärtom är det ofta så här att det bästa källmaterialet kommer från de som har stått närmst ett händelseförlopp. Men de är då också förstås subjektiva, för de är indragna i själva händelseförloppet. Alltså, varför är vi så enormt intresserade av att intervjua de sista överlevande från förintelsen? Ja, därför att det är de som vet eller vad. Är de subjektiva? Ja. Har de en viss infallsvinkel på ämnet? Ja. Är de känslomässigt djupt, djupt berörda? Ja. Finns det några bättre vittnen än dem? Nej. Och så är det ju förstås. Vad hände runt Jesu avrättning? Ja, man vill ju ha kontakt med dem som har varit allra närmast. Och det är klart, jag skulle jättegärna vilja ha Pontius Pilatus. Eller Kajafas, en av värsta prästerna som drev rättegången. Men nu kan man ju inte ställa krav på historien exakt vilka källor som ska överleva. Nu har jag material från Petrus och från folk precis i händelseförloppet, vilket gör att det är mycket intressant material. Sen måste jag då vara medveten om, precis som om jag läser en överlevande från Auschwitz, okej, här är det ett offer som talar. Det kan ju påverka hur man berättar vad som hände. Så det måste jag då förhålla mig till. Okej, här är det en som är kristen och tror på Jesus. Okej, jag får förhålla mig till det. Men det är samtidigt den bästa formen av historiskt källmaterial, för det kommer från en person som faktiskt sitter inne med riktig information om händelseförloppet, för personen var där. Så vi inte blandar samman att subjektivt måste betyda icke-historiskt. För det gör det inte alls. Ja? Jag funderar lite på det som står i vår trosbekännelse, att Jesus var nedstigen i dödsriket. Exakt, då var det inte stående så, ja. Jag funderar bara på det. Alltså, vart i Bibeln står det? Och lite kring varför Jesus var tvungen, eller varför han var
Okej, det här är ett citat från det som kallas för den apostoliska trosbekännelsen och som de flesta kristna kyrkor säger jag till att bejaka, som är en kortfattad sammanfattning av kristen tro, antagligen formulerad någon gång 140-talet. Så att det ligger lite senare än Nya Testamentet. Och där sägs det att Jesus blev korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånd igen ifrån de döda. Man kan säga två saker. På ett plan så är det bara en ytterligare understrykning av att Jesus verkligen var död. Alltså han blev död och begraven, nederstigen till dödsriket. Han var död på riktigt. Sen är det nog också en referens till ett bibelställe i Nya Testamentet som talar om att Jesus förkunnade sin seger i dödsriket. Men det är ett litet obskyrt ställe som jag tycker inte man ska göra alldeles för mycket av vad det egentligen betyder. Det riktigt väsentliga här är ju de andra delarna i trosbekännelsen. Jesus korsfästes, dödades, blev begraven och uppväcktes på tredje dagen. Det som jag har talat om här. Ja, behöver vi sätta punkt? Eller finns det fler frågor? Jag kan säga att jag finns kvar en stund om någon vill fortsätta prata och diskutera. Om ni är intresserade av vad jag gör så jobbar jag bland annat på Credoakademin som finns här i Stockholm. Där vi driver ett kristet studiecenter, har en ettårig utbildning om man vill fördjupa sig i kristen tro och inte minst i argumenten, den intellektuella diskussionen kring kristen tro. Så är det det här studiecentret man ska besöka. Så ta gärna folder och material, pågår fantastiskt intressanta diskussioner på detta ställe. Credoakademin. Yes? Jag har en fråga, Anna, om du har två synsätt. Så är ett väldigt subjektivt och väldigt känsloladdat. Vilket skulle du välja då om båda var där? Och liksom, människor är ju olika. Det finns ju sådana som är mer känslokalla, som inte är lika engagerade. Vilket synsätt skulle du välja då? Den som var lite mer emotionellt avstängd eller den som var liksom mer emotionell? Vilket skulle du säga var det bästa då? I verkligheten vill man ju ha så många infallsvinklar som möjligt, så många vittnesbörd som möjligt, så många liksom personer som möjligt. Och då vill man ju väldigt gärna ha både den strikt analytiska, den som är intuitiv och emotiv och som känner av stämningar och så. Så det är klart att du vill ha alla möjliga sorters källor. Om vi ska undersöka historien, då har vi inte den lyxen att säga nu beställer jag in den sortens källa och den sortens källa och den sortens källa. Utan då måste vi förhålla oss till det faktiska källmaterialet, alltså de som har berättat. Och då är vi ju i en väldigt god situation när det gäller händelserna runt Jesus, för vi har ett flertal olika källor från ett flertal olika personlighetstyper. Vi har vittnesbörd om hans existens och några punkter om hans undervisning och hans avrättning hos Josefus och Tacitus, som inte var kristna. Och sen har vi ett ingående källmaterial från personlighetstyper som var ganska olika. Om du läser Paulus och Johannes och Markus evangeliet, som det finns goda skäl att tro faktiskt kommer eller har sitt innehåll från Petrus, så ska du se att det är tre väldigt olika personlighetstyper som återberättar samma händelseförlopp. Men grunden här är ju att vi måste förhålla oss till det faktiska källmaterial vi har. Man kan inte så att säga, man kan ju alltid önska sig, men man kan inte kräva att historien ska leverera några andra vittnesbörd än de har levererat. Så är det med alla historiska frågor. Om ni inte har läst Nya Testamentet så vill jag verkligen utmana er att läsa ett evangelium. Markus evangeliet är det kortaste, enklaste, 16 kapitel. Man läser det ganska snabbt. Om jag får ge er en utmaning, jag tycker att det är fördomsfullt att ha sagt nej till kristen tro utan att ha läst ett evangelium. Jag tycker verkligen att det är rejält arrogant. Därför då vet man inte vad man talar om. Eller visst är det så. Så om du inte har läst ett evangelium, så vill jag gärna utmana dig, gör det. Så du vet åtminstone vad det är du avvisar om du kommer fram till att du inte tror att det här är sant. Tack så mycket.
så att det var någon hand som kom upp här. Jag finns kvar här, så att det, jag fortsätter gärna att samtala och diskutera. Vi ska göra matcher också. Ja. Yeah.